Jag skrev den för att jag tycker att debatten har blivit mörk och dyster och domedagsaktig. Och det är inget som gagnar saken, så att säga. För om vi börjar tänka pessimistiskt på framtiden så blir det oftast ingenting gjort alls. Så den här boken sammanfattar på något vis läget. Det här är problemen vi har med klimatet, med miljön, med utsläpp, med plaster i havet. Och det här är vad du och jag kan göra något åt det för att det ska bli en hållbarare framtid. Idag så finns det mycket data att hämta på nätet framförallt. När jag skrev min första miljöbok för 12 år sedan så var det mer komplicerat. Man fick upp till bibliotek, man fick liksom läsa böcker och sådär. Nu finns ju nästan alla rapporter tillgängliga på nätet. Så att det jag med har gjort är ju på något vis att sammanställa och förenkla och göra begripligt, så att säga. Oftast handlar det ju om att välja smart, välja klokt. Det är ganska sällan man måste välja bort saker. Men därmed så finns det ju i många mer av ens val än man kanske tänker på, så finns det ett val som är lite grönare, lite mer hållbart, som man inte har koll på kanske. Alltså jag har försökt sammanställa i olika kapitel, så att säga. Maten. Vad är det som är problemet? Vad kan jag välja för att det ska bli bättre för mig och för klimatet och för kanske också för liksom jordbruket och för djuren, så att säga. Och så har jag tagit ett annat kapitel som handlar om kemin, så att säga. Vilka kemikalier är farliga? Vilka ska man undvika? Hur ska man liksom bete sig? Och så går jag liksom igenom de olika delarna av ens vardag. För att se vad det finns för ställen där man så att säga kan förbättra det hållbara, men också samtidigt lite uppgradera sitt liv. För det är ju lite glädjande att ofta är det ju så att om man väljer bättre mat så mår man bättre själv. Om man väljer smartare sätt att transportera sig genom att gå, genom att cykla, så blir man liksom en friskare person själv. Så att det är ju oftast vinst på olika plan. Nej, man behöver inte följa alla tipsen. Och det är inte heller viktigt att man egentligen räknar på vad varje tips ger. Det viktiga tycker jag är att man gör så gott man kan på de flesta områden som finns. Men också att man kanske sätter upp en ribba för sig själv. Alltså, det är hit jag vill nå. Det viktigaste är egentligen det här att man tänker att jag inte ska konsumera så mycket, och när jag konsumerar så ska jag konsumera bra saker. Att köpa liksom med kvalitet, men köpa kvalitet sällan. Och det gäller nästan på alla områden, så att säga. Det gäller mat, det gäller kläder, det gäller möbler, så att säga. Köp saker som är bra och som är hållbara, så att säga. Och de valen är inte så svåra att göra. Jag tycker att man ska vara öppen för all grön märkning. För då är det ju någon annan som har satt sig in i frågan istället för att du ska behöva göra det. Så ta gärna hjälp av någon organisation som säger att de här märkningarna är bra, de gillar vi i den här organisationen. Och så underlättar det för en själv när man står där och ska göra sina val. Bara det att fler och fler företag tycker att gröna märkningar är intressanta, för att då är man lite borta från den gamla tidens syn på miljöfrågor som var någonting för folk i tyska sandaler och hemstickade tröjor. Nu har ju liksom hela frågan flyttat in även så att säga i företagsvärlden, där man inser att det är ekonomiskt lönsamt, ekonomiskt bra så att säga, att satsa på en grön utveckling. Ja, jag lever själv efter tipsen. Men jag är ju inte heller så dogmatisk när jag skriver. Det viktiga är liksom att man ser över sitt liv och funderar på vad man kan förbättra. Inte att man blir en alldeles perfekt människa, så att säga.